Ser den bra ut eller? Barnet alltså, frillan. Och ingen av er var med mot EM, då kan jag stryka halva min liksom, här frågeblankett. För det var ju liksom matchen igår. Ja. Hallå och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Studio IVK. Idag har vi med oss Hampus Modig och lagkaptenen Johan Bäcklund. Välkomna. Tjena. Tack så mycket. Ja, vi brukar gå igenom föregående matcher. Det var ju tyvärr förlust mot TBS förra lördagen. Hur tankar kring det? Ja, just det. Det vart lite torsk där, ja. Ja, men det är kul att möta ett bra lag i alla fall. Jag fick ju se två perioder från sidan i alla fall. På grund av skada, men första perioden tyckte så riktigt bra ut. Och 3-0, nästan lite i underkant tycker jag. Vi spelar väldigt bra. Och sen så har vi ju en andra period såklart, som sig bör. Och den är lite sämre, tyvärr. Och sen så blir det förlust. Ja. Vad händer med de andra perioden egentligen? Hur går snacket? Jag tycker ändå att om vi jämför de andra perioderna som vi gjort i år, så tycker jag ändå att det är en bra andra period. Vi faller inte igenom på det sättet som vi gjort tidigare, utan jag tycker väl att de två första målen är mycket tillfälligheter i spelet. De får en lucka och sätter dit två exakt likadana, och tredje är ju riktigt skitmål i boxplay. Så tycker jag ändå vi håller upp hyfsat i alla fall och inte faller igenom som vi gjort tidigare. Men självklart är det dåligt att förlora den perioden som vi gör nu. Det kan vara ett fall framåt på det sättet. TBS snackade lite innan matchen. De tyckte det var skönt att slippa parketten. Men vad är den så hem som alla bortalag vill få den till? Här? Vi spelade ju i Hälsan som hade plast. Jag tänkte liksom, många bortalag säger det, att det är hemskt att spela på parkett. Är det så hemskt? Det är ju skillnad att spela på parkett om man jämför med den där gummimattan. Parketten är mycket, mycket snabbare, vilket man märker. Gynnar bra lag med bra passningsspel och bra fart. Gummimattan var lite segare. Jag vet inte om det spelade in på matchen mot TBS, men det är helt klart en skillnad att spela på parketten här i arenan jämfört med att spela gummimatta. Visst är det så. Men det är inte det som ska avgöra, tycker jag inte. Om vi blickar framåt då, det är ju en match på parketten på lördag mot Sandåken. Vad tror ni krävs för en vinst? Hårt jobb. Inte tumma på någonting. Sandåken är, tycker jag, ett riktigt bra lag i grunden. Mycket bra försvar. Och nu har de ju, vad jag förstått, fått förstärkning från en för detta rigare. Mm. Som jag har bra minnen från att det är en bra spelare. Så att, det blir en tuff match. Måste komma upp i spelet igen. Vad avgör då? Ja, säg det. Vår ödmjukhet kanske. Vi måste vara ödmjuka inför uppgiften och kämpa ordentligt. Nu möter vi ett bra lag igen. Så att det ska inte vara något problem egentligen. Men vi måste verkligen ta jobbet. Och så kanske göra en bra andra period. För första gången. Kanske avgör till vår fördel, tycker jag. Om vi ska tippa resultat då, som vi brukar göra på slutet av programmet så här. Vad tror vi? Säg det. Vinner vi med 7-5 den här fighten, tror jag. Det blir tight. 6-4. 6-4, härligt. Men då tackar vi för den här gången, så lycka till på lördag. Tja, Lelle. Tjena. Nu är det ju torsdag. Ja. Vad händer på lördag? Det är match. Ja, men på dagen där. Du har ju lovat någonting. Ja, just det. En dag med Lelle. En dag med Lelle, vad är det då? Ja, det är väl när ni ska försöka följa mig en dag då, innan matchen. Se vad jag gör innan. Kan du utlova någonting till tittarna? Ja. Jag vågar inte spoila så mycket nu, tror jag. Okej. Vi får vänta och se då. Yes. Tack.